välkomna till en ny video. Idag så ska jag på tjejkväll hos min kompis Daniela som var med i Sleepover, tror jag det var. Jag kommer inte ihåg vad den heter, men det var i alla fall jag, Daniela och Nora. Och det är vi som är bjudna till tjejkvällen. Så jag tänkte visa lite vad jag köpt till hon och vad jag ska på mig och så. Först har hon önskat sig luktsuddin. Det här är ett vanligt luktsuddin. Det här är en penna med suddigum. Här är det rosa suddin. Och detta är bara en vanlig penna. Och de luktar då jordgubb. En ansiktsmask som ser ut som en flamingo. Och sen tänkte jag att det här var lite roligt. Så jag gjorde så här, slog in med tejp runt tiorna. Och det är 100 kronor sammanlagt för 10 år. Och till pengarna, eller så de pengarna, ska jag körsbärspapperet. Och till något annat ska jag leopard och till något annat ska jag ha svan. Och sen ska jag ha guldigt presentpapper på några av dem. Vi får se vilka det blir. Men jag tänker, jag kommer tillbaka när jag har slått in alla paket. Nu har jag slått in alla paketen och de blev så här. Och de blev leoparden. Det var luktsuddarna i. I denna var det ansiktsmasken, tror jag. Och i denna var det pengarna. Så jag tänkte gå och visa vad jag ska på mig. Nu ska jag kolla vad jag ska på mig. Jag tror det är denna. Den ser så här. Så. Om jag kan visa vad jag tänkte packa med mig. När vi sover här. Ett par trosor, de behöver vi inte filma. Ett par bananstrumpor. En pyjamas. Munkpyjamasen. Sen ska jag ha något att ta på mig. Nästa dag eftersom att jag ska sova i pyjamasen. Vi kommer ju byta om där och sen ska jag ha på mig den här klänningen. Det var svårt. Ska jag ha t-shirt eller hoodie? Den. En topp under. Det ska ju bli jättefint väder i helgen. Så kanske. Du kan ju ta med dig ett par shorts också. Och en tisha ifall det blir varmt. Kanske vänta om vi tar de byxorna. Jag måste bara hitta någonting. Matchar. Ja men den här då. För det var den enda vita t-shirten jag hade som var något på. En sån där toppen. Ja, hårt. Jag tar en t-shirt. Eller, en kjol. Eftersom att jag kanske ska ha dem ihop så tänker jag att det matchar inte jättebra. Så att jag tar en hel vit. Tänker jag. Det blir bra. Och sen ska du bara packa necessär då. Tandborste och så. Och hårsnor och lite så. Men sen tänker jag att jag ska ha smycken och örhängen, men det visar jag ikväll. Till klänningen menar du? Mm. Men då är vi klara än så länge, får du börja prova se om det blir klänningen eller något annat. Jag bestämmer mig för det här som jag tänkte ha imorgon när vi har sovit över. Det är den kjolen du beställde från tjejen som du gillar jättemycket. Okej, svian. Och ett par shorts. Som jag har vunnit i en annan sommar. Shortsen, ja. Mm. Det där ska du ha imorgon. Ja. Sen så ska jag gå på mitt ett jättefint armband. Som jag har gjort. Vänta, jag ska bara göra så att man ser lite. Snyggt. Sen ska jag på mig ett par pärlörhängen. Mm. Sen tänkte jag sätta på mig lösnaglar.
som du visade i en annan video. I din haul från Gekos. Ja. Eller hur? Mm. Och även halsbandet. Ja, just det. Köpte du det där också? Som du tog på dig, elefanten? Mm. Jag tänkte att jag inte ville ha guld, för jag brukar använda guldhalsbandet mest. Men du kan ju sätta på dem och så visar vi när det blir färdigt. Ja. Nu är naglarna klara, de blev så här. Och nu är det väldigt, väldigt bråttom, så vi måste verkligen gå nu. Då packar vi ut oss. Ja. Nu är jag framme, så nu får ni inte vara med mer. För jag hinner inte det. Så nu ska du gå in och ha så kul och sova över. Nu ska vi köra en utmaning där vi ska lukta och inte se vad det är. Så ska vi räcka upp handen när vi har en chansning. Eller gissning på vad vi tror att det är i glaset. Ett, två, tre. Mira. Kaffe. Rätt. Kan vi ta oss? Yes. Det luktar ju gott med kaffe. Okay. Är det här mitt? Jag luktar nu. Det luktar jätte... Kaviar! Ja. Eller kaviar! Det var rätt. Daniela, du är rätt. På att fixa fika. Så medan Ulle gör det så ska vi köra inte några markenleken med ballongen. Ska vi köra? Ja. Ja. Okej. Okay. Inte det! Om ni gillar den här videon så får ni gärna kommentera och prenumerera. Så får ni gärna följa mig på Instagram. Det är Jantelandmira. Hej då! Hej då!